Då säger vi hjärtligt välkomna till två hemvändare till Karlskrona Hockey. Åtminstone en kort period om man säger så då. Pontus och Patrik Westerholm, hjärtligt välkomna till Karlskrona Hockey. Hur känns det nu att spela match mellan 89 och 91, Patrik? Ja, det var kul att komma tillbaka och träffa de gamla goda kompisar som man har skaffat sig här. Så det var kul. Hoppas man kan fortsätta och ha det som en tradition varje år. Pontus, jag tänkte på det. Det var en fantastiskt bra kedja. Det funkade hur bra som helst med våran Henrik Sebeck. Vad säger du om det? Nej, det var kul att spela med honom. Han är en bra spelare, så det var kul. Följer ni hans framfart lite här i Karlskrona Hockey? Ja, det är klart. Men vi följer hela Karlskrona på nära håll liksom, och så kollar på så många matcher som möjligt. Man får oftast höra liksom att ni två som tvillingpar fungerar fantastiskt bra, bland annat nu i Malmö och så vidare. Är det här klassiska tvillingsyndromet, om man säger så? Kan man uttrycka det så? Eller vad säger du, Patrik? Ja, jag vet inte. Vi har spelat med varandra väldigt länge och vi trivs spela med varandra. Så det är nog en kombination av bara att vi är tvillingar och att vi har spelat med varandra väldigt länge. Ni har blivit omåtligt populära i Malmö Redhawks. Vad är det som gör att ni har blivit så fantastiskt populära bland supportarna då? Det var väl... I alla fall förra året att vi spelar bra och spelar rolig hockey som alla vill se. Du fick ju ett genombrott kan man säga förra året när ni spelade samma kedja som Micke tillsammans med Micke Wahlberg som numera återfinns i Helsingborg i division 1 som Karlskrona möter. Då. Vad säger du om detta? Har ni någon kontakt med Micke fortfarande eller? Nej, vi har inte pratat med så mycket, men vi träffade nu förra veckan när vi har en son som spelar Malmös ungdomslag, så vi träffade honom och snackade lite med honom. Ja, han är skön snubbe. Då gör vi faktiskt så att då bryter vi här nu och resten när det gäller Bröderna Westerholm får ni läsa om i Hockeymagasinet alldeles strax.